Skiter jag i. Det var det roligaste jag sett. Du måste ställa dig på den. Du måste, här går du inte ställa dig på den. Du kommer gå så här hela natten om du inte håller på där. Så, och sen hopp. Här kommer du. Jag kan sätta den på dig, kan jag rumpa. Nej, då kommer du få ont i röven. Jag går inte. Vad fan har de stoppat i den? Alla sparkar på den. Sparka! Missarna! Missar! Emil, jag tänker att det är jag som ligger där. Jag sönder varför det. Jag är väldigt glad att jag utspringer smärta hos dig. Du